jag tycker faktiskt att vi hela laget gör en bra match. Vi är aggressiva, vi är med från start och planen är svårspelad, så det gör att det blir lite felpassar emellanåt. Men jag tycker hela laget gör en bra match, en stabil match. Hur mycket märktes det på Elfsborg att det gällde guldet? Ja, det är svårt att säga egentligen, för att planen är så den är dålig idag, det hoppas och studsar. Det förstör både för oss och för dem, så att därför så tror jag att det är planen som är förstörd, att det blir mycket felpass, än att det var deras nerver som spelade in. Och nu guldet definitivt kört på er del. Hur ser du på avslutningen? Det här är en jättespännande avslutning. Nu har vi en match kvar, nu vet jag inte hur det låter de andra matcherna och kan tabellen så här direkt, men vi ska kämpa ända in på mållinjen och vi har en match kvar i Allsvenskan, och den kommer vi ladda och ge allt för att vinna.